Det här är min egen dag. Jag kan göra vad jag vill. Ingen ropar på hjälp eller slår sig fördärvad. Jag behöver inte ta tag, inte i någonting. På TV kan jag se vad jag vill och det blir inget bråk om det. Det här är egen tid. Men jag tycks ha glömt hur man gör. Det är trist. Det är så tråkigt när det bara är jag. Jag kollar klockan igen. Åh, när kommer ni hem? Det här känns allt annat än bra. Jag går en runda i köket. Jag tänder i taket. Jag sitter och stirrar en stund och undrar vad som kan ha gått fel. Jag tycks ha glömt hur man gör. Det är någonting som saknas här. Jag blänger mot dörren och undrar när ni kommer tillbaks. Jag vet inte vem jag är. Här finns ingen att fråga nu. Här finns inga barn, inte du. Ingenting. Och det är trist. Det är så tråkigt när det bara är jag. Jag kollar klockan igen. Åh, när kommer ni hem? Det här känns igen. Oh.